Hej hej och välkomna till min kanal och ett nytt avsnitt av Gold Rush The Game och en ny säsong 3, och det har kommit snö och det låter när man går exakt som det är snö, så jag tänkte vi skulle ta och kika lite om det har kommit några nya grejer i butiken här. Ja, det låter till och med inne i det här snön. Ser inte ut som det har kommit något nytt här. Det är de där gamla vanliga grejerna. Ska gå ut här ute också och kolla. Sen står det 10 dagar till sommar och det är 38 Fahrenheit. Det vet inte jag vad det blir i grader, men det borde ju vara lite minus. Nej, här ser det ut som det har varit förut. Så ska vi springa bort till. Oj. Och sen en sak till jag har märkt. Vi ska ta med de där, något av de där två hem också. Det är att man springer mycket fortare än förut. Springer förbi polisstationen här. Och sen tittar här om det kommer något nytt. Här ser det inte ut att vara några nya grejer. Undrar om man kan skyffla snö med lastmaskin. För jag vet nu att med, vart har vi den? Dumpers, eller bulldozer, finns inte den kvar? Jo, där. Att man kommer behöva de här tänderna nu för att och få upp permafrosten så att man kan gräva. Men vi gör så att vi kopplar den ena där och sen åker vi till våran inmutning. Får vi se vad som har, om det har hänt någonting där. Så. Jaha du, nu fick min dosa frispel. Händer ibland. Nu fick vi ju fel grej här. Den ska vi ta. Så. Aha. Ibland går det jättelätt där, ibland inte alls. Så. Så tar vi och drar iväg. Och en stolpe. Det är massor med snö. Så att det blir ett lite kort avsnitt idag. Vi tar och tittar lite. Eftersom det har kommit en ny säsong.
se om det har kommit något nytt i mutningen också. För butiken har varit precis det som alltid har varit, så att det var inget nytt. Mer än att det är snöigt överallt och att det är 10 dagar kvar till sommaren. Det kanske kommer mer snö så småningom. Det är inte mer halt än förut, så att får väl se vad som händer. Det kanske, eftersom det regnar ibland, så kanske kommer en massa snö. Det vore ju fränt. Man får kämpa lite. What? Hoppa in i lastmaskinen och se om vi kan sätta skopan i det här. Annars måste vi ju använda bulldozern och riva upp det. Här var det dock inte så mycket snö. Vad är det där? Okej. Titta, en maskinhall. Där kommer till en maskinhall. Nice. Här är lagerhyllor, lagerplatser. Coolt. Men portarna går väl inte att, nej, de går inte att stänga. Vad fränt. Ska gå in. Vad är det här då? Fast travel. Okej, okay. Vi ska gå in och kolla. Och kolla i tältet om det är något nytt här inne. Det är ju lite fel att det låter inomhus också. Förresten, vad var det där? En guldburk. 337 ounces är det i den burken. Okej. Okay. Nej. Det ser ut som vanligt här. Vi springer ut. Och sen ser vi, om vi vad som händer om vi försöker gräva lite. För här är det ju som vanligt. Precis som vanligt. Springa ner till lastmaskinen och se. Om det är hårt. Och då måste vi ju köra med den där. Det är lite snö här på topparna. Vi får se om han startar nu när det är kallt. Det gjorde han. Ja, det var ju ingen svårt att gräva. Oj. Det var ju som förut.
Den där dumpen stod ju dock lite långt ifrån, men vi får väl se vad säsong, vi får väl köra lite till någon dag. Göra en ny antingen stream eller ett videoklipp. Får vi se vad säsongen har att erbjuda nu då. Vi fyller den här, så ska vi ta och sätta oss i bulldozen och använda tandsingarna där bak. Det kanske kommer mer snö. Men vet, så det blir kallare. För nu ser det ut att vara relativt varmt. Det här var ju liksom inga problem att gräva i. Och det är ju ganska enkelt. Så. Jag misstänker att vi får köra undan den här lite grann åt sidan åtminstone. Så. Så gör vi. Ska vi hoppa in i den här monstret? Upp. Hoppla. Ska vi se. Så var det man gjorde, ja. Så packar vi. Se om vi kan. Oj, oj, oj. Kör in här får vi. Om vi kommer in vill säga. Åh, kom igen. Du vet att du vill. Nej. Ja, det går inte. Kom. Han vägrar. Kom igen. Kom, se, kom, se. Så ja. Nu slår vi ner de här tänderna här. Och sen ska det riva upp, oj, permafrosten. Är det väl meningen? Och sen ska det vara lättare och skyffla undan det. Ja. Kanske lite. Jag vet inte. Och hoppla. Men
Det var väl allt för den här gången. Det har kommit en ny säsong, säsong 3, och det har blivit snöigt. Och det har blivit kallt. Vi får se om det kommer. Kan göras så här. Se om det händer någonting med kylan. Det går och sover. Får vi se. Sover några timmar får vi se. Sover lite middag. Så. Sover en timme till. Hände inte och inte så mycket med temperaturen. Sover en timme till. Timme till. Nu sjönk temperaturen. Och det har varit kallt. Vi sover en liten snutt till får vi se. En timme till. Nu är ju klockan över 12. Och det är mörkt. Och det är lite kallare. Men dock ingen snö än så länge. Så. Okej. Det är fortfarande kallt. Nu ökar temperaturen. Men inte mycket mer snö. Men. Det var allt för denna gång. Tumma gärna upp klippet. In och prenumerera. Gilla. Kommentera. För fler såna här Goldars klipp. Videos. Så hörs vi i nästa. Hej hej.